Nu ska jag göra julkola. Man behöver smör, grädde, socker, ljussirap och hasselnötter. Jag orkar inte stå och vakta och bränna bottnar i kastruller, så jag kokar dem i min krockpott. I med smöret, kom igen, släpp då. Grädden, sockret, sirapen, nötter och på med locket. Man kan kolla till den ibland om man vill röra om. Men den bränner inte i botten eftersom värmen kommer runt om. Ser ni här hur den bubblar i kanterna? Man får mäta temperaturen. 120 grader ger en ganska seg kola och 140 grader ger en lite fastare. Här ser ni att det är 108 grader, så den är inte riktigt klar än. Men här ser ni hur den börjar likna kola. Konsistensen blir lite segare. Då häller jag ut innehållet i en form med bakplåtspapper. Och sen får den stå i kylen över natten. God morgon. Solen har inte gått upp ännu, men jag måste testa kolan. Titta vad fin den blev. Jag tar en bit kola och slår in den i bakplåtspapper. Jag snurrar ändarna för att få en sån här riktigt gammeldags look. Kolla vad fina. Perfekt i smällkarameller eller i godisskålen. Eller i en cellofanpåse i present.